Mandelmans gård är tillbaka med en ny säsong i TV4, och den här gången är lyckan total på djupa dal. Anledningen: Gustav och Marie har fått välkomna två nya hundvalpar till gården. Såväl Gustav som Marie är förstås överväldigade över att ha fått välkomna hunden Selmas två valpar till världen, tidigare i somras, då programmet spelades in. Semla kom till gården vintern 2020, efter det att parets tidigare hund Siri somnat in. Nu har Semla alltså fått två valpar, och i det nya avsnittet som sänds på tisdagen får tv-tittarna bland annat följa de små vovarnas första steg ute i det fria. Samtidigt kommer Marie Mandelmann också med ett stort avslöjande, som har avgörande betydelse för valparnas framtid. Gustav Mandelmann menar att det är full fart på de små fyrbenta vännerna. Två stycken små älsklingar, töser båda. Nu är de 4-5 veckor, och gud vilken fart det är på dem, säger han i programmet. Samtidigt som Marie Mandelmann förklarar hur de har tänkt kring namnvalet på valparna. Vi brukar på något sätt låta namnen följa med modern till sina barn, så att vi har någon slags röd tråd. Semla heter ju Semla för att vi älskar semlor. Hela familjen älskar semlor. Då tänker vi att det ska vara något slags bakverk som även de här valparna får, säger Marie Mandelmann i programmet. Innan hon bekräftar vad hundvalparna ska heta, vi har tänkt att de ska heta Maräng, för det älskar vi, och Mazarin, för det älskar vi också. I tisdagens avsnitt börjar det närma sig midsommarafton, och tittarna får bland annat se Gustav göra om det ensamma trädet till en gigantisk midsommarstång. Dessutom väntas paret bjuda på recept för flädergodis och marängsviss med kanderad mandel. Thank you.